1336. Frågan är, ligger de tre punkterna på en linje? Ja, alltså i A, ni ser tre punkter där. De ligger i samma linje då. Hur vet man det? Då testar man k-värde på dem. Jag kallar det första k-värde när jag testar negativ 2 och 1. Och sen har jag negativ 1 och 0. Så. Skillnaden mellan dessa, jag ska göra så här. Skillnaden mellan i-värde är 0 minus 1. Och sen negativ 1 minus negativ 2, alltså x-värde. Så har man negativ 1 dividerat med negativ 1 plus 2, det är 1, så är det minus 1. Sen har vi b, den andra punkten. Så testar jag kallar den för k2. Har jag negativ 2 och 1. Och sen 2 och negativ 2. Ska vi kolla det också. Så har vi, börjar vi med negativ 2. Minus 1. Om ni ser vad jag gör nu. Jag började med negativ 2. Minus 1. Och sen nu kommer jag skriva 2 minus negativ 2. Så 2 minus negativ 2. Så har vi negativ 3. Dividerat med. Den här blir 4, så negativ 3 fjärdedelar. Om k1 är inte lika med k2, då är svaret en nej. De ligger inte i samma linje. Det betyder att det är lite avvikelse mellan dessa. Ska vi titta på b nu då? Nu ser ni att vi har också k1. Jag kan börja med k1 när jag ska testa dessa två. Alltså negativ 6 minus 4 och sen 7 minus 0. Så har jag negativ 10 dividerat med 0. Man kan skriva så här. Alltså min k1 är lika med negativ 10 sjundedelar. Okej, skriver på något annat. K2 är lika med. Jag testar dessa två. Den och den. Så tar jag, börjar med 14 minus 4. Och sen har jag negativ 7 minus 0. Mellan x där då. Då har jag 10. Dividerat med negativ 7. Och då kan man skriva samma sak här. K2 är lika med negativ 10 sjundedelar. Alltså när man dividerar 10 med negativ så får jag också negativ. Det är samma som det första. Sen ska vi titta på K3 istället. K3. Så tar jag den som jag har inte tagit. Den. Här. Så har jag 14 minus negativ 6 dividerat med 7, negativ 7 minus 7. Så har jag, den här blir positiv. Så har jag 20 dividerat med negativ 14. Och då förkortar jag med 2. Så får jag 10 negativ hundradelar. Och det skriver jag. K1 är lika med negativ 10 sjundedelar. Det betyder K3, förlåt. Så K1 är lika med K2 är lika med K3. Det betyder de är i samma linje. Så svaret är ja. De är det.